Mycket välkomna till Åbo, sista matchen i 1991 års hockey-VM. Här gör de svenska backarna bra, det är Peter Andersson och Kjell Samuelsson. De har övertygat verkligen defensivt. Defensivt, det bästa backparet i hela VM-turneringen så här långt tycker jag faktiskt. Och de ska nog ta hand om den här första ryska femman. Jonas Bergqvist, han gör mål! Vilken överraskning! Kom från ingenstans. Första skottet på mål och det är Jonas Bergqvist efter bara 2,5 minuter. Och där fick vi det där viktiga första målet. Precis, Jonas bara stafsar upp en puck här i det hörnet. Filtrar på baken den ryska kassen. Krabtjuk går upp mot blålinjen och Trefilov vill inte täcka av högerstapeln. Och där lägger Jonas in med precision. 1-0. Där ser man, det lönar sig att skjuta. Och vad fräckt gjort att han överhuvudtaget skjuter där. 2-1 till 3 kronor och nu Håkan kan du börja räkna ner. 5, 4, 3, 2, 1. Noll, vi är världsmästare! Världsmästare igen, för femte gången. Det här väger tungt, ren final.